Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Paretodesken. Det har blivit tisdag och det har blivit den 29 september. Glada börser och hopp om en strukturell förbättring i SKF blir dagens ämnen idag. Ja. Vi börjar i USA där vi igår såg glada börser. S&P 500 stängde på plus 1,6%. Och Wall Street har ju stängt ner de senaste 4 veckorna, men nu de 4 av 5 senaste handelsdagarna har börsen gått upp och USA har stängt på plus. Så vi kanske börjar ana en botten i marknaden. Banker gick starkt igår, även techbolagen steg brett. Amazon steg 2,27% och har under de senaste 5 dagarna stigit 7% ungefär. Så det är faktiskt konsumentsektorn som är ledande just nu i USA. Men en oro för ökad smittspridning och debatt kring nya stimulanspaket finns fortfarande i marknaden som kanske håller tillbaka något. I Asien så handlas börserna lite blandat under morgonen och här i Sverige så väntas Stockholmsbörsen öppna kring nollan. På Pareto har vi släppt en ny analys på SKF och Anders Roslund, du höjer riktkursen. Ja, till 230 kronor från 205 tidigare. Varför den ökningen? Ja, huvudskälet är att först går vi in i en bra Q3. Så det är alltid rätt när man handlar cykliskt att man tajmar köpet rätt. Och jag tror att Q3-rapporterna blir bra. Mm. Men huvudskälet är ju att SKF under flera år har investerat väldigt tungt i robotar och ny automationsutrustning och lyft marginalerna. Och jag tror att i nästa konjunkturuppgång som vi kommer att se här 21 och 22, då kommer SKFs marginaler gå betydligt över målet på 12% och hamna någonstans på kanske upp på 13-14% här 2022. Och det tycker inte jag marknaden har tagit höjd för. Mm. Och jag tror att det är huvudskälet att köpa SKF. Men vad är det för nya investeringar som de har gjort? Berätta mer om dem. Dels har man investerat då kraftfullt i produktionsutrustning som jag sa med robotar och det är det som höjer marginalerna. Men man har även köpt en del intressanta nischbolag. Bland annat ett bolag som renar smörjoljor. Det är en gigantisk marknad. Det är 19 miljoner ton olja som förbrukas världen runt och som idag kastas. Och det här kan man återvinna med SKFs nya metod. Det kan bli en intressant detalj. Men det är kanske inget för de närmaste 2 åren, men på 5-10 års perspektiv. Mm, och när du säger att konjunkturen kommer gå bättre i 2021, du tror alltså på att det här är det värsta vi har sett? Ja, men det tror jag alla är ense om, att botten låg i Q2 och Q3 kommer bli betydligt bättre. Sen är den stora frågan är hur stark den här uppgången blir. Och du började ju nämna om covid-19, att det har kommit tillbaka. Det kan ju så att säga hämma den här uppgången. Jag tror inte att man kommer att stänga ner den globala ekonomin. Men det kan ju ändå begränsa lite grann av uppgången. Mm. Men tror du att Industrials då kommer att driva börsen i vår? Ja, om inte covid-19 skapar någon oro så är det enorma mängder likviditet som har pumpats in i det globala finanssystemet som kommer att föda en efterfrågan för industribolagen. Mm. Så att jag är övertygad om att vi ser en bra utveckling 2021 och 2022. Mm, tack så mycket Anders och tack så mycket. Vi är tillbaka igen imorgon. Ha en bra dag.